Okej, jag vet nog varför de flesta vill klicka in på den här videon. Och vi ska ju göra det som videon heter. Jag ska kolla på gamla bilder av mig själv. På mig själv. Och min brorsa och typ några andra även med, tror jag. Men jag tror jag bara klipper ut dem. Eller jag vet inte, tja, heter Samer. Grejen är så här, min morsa har fotat så jävla mycket, filmat ganska mycket också från när jag var liten. Och liksom gjort det genom hela min uppväxt typ. Och det finns liksom hur mycket bilder och filmer på mig som helst. Och min brorsa och familj och släkt och så vidare. Och det här är bara typ några bilder av flera tusen som finns. Och jag tänkte att vi ska kolla på några bilder från när jag var 4 år gammal. Tror jag var. Ja. Om ni vill se mer sånt här, typ videos också från när jag var liten. Jag var lite random när jag var liten, tycker jag själv i alla fall. Jag vet inte riktigt, ni kanske tycker att bara, men vad fanns det just sådär vi också liksom. Jag vet inte, men jag var lite speciell. Här har jag en bild på min dator typ från när jag gick i 6 år. Jag vet inte om ni riktigt ser, men sådär såg jag ut. Och ifall du undrar varför den är lite så här brun typ, det är för att jag tappade den här med min kaffekopp under en livestream för några veckor sedan. Så förlåt. Skitsamma, vi ska sluta snacka och bara gå rätt in i videon. Så glöm inte att tumma upp, så kör vi igång. Jockeboy intro, let's go. Och det här är då 2004, för jag som undrar. Jag var 4 år gammal. Okej, här har vi då en bild på Samuel V2. Jag vet inte riktigt vad jag har på mig och varför jag håller en ballong. Jo, det är så för att jag fyllde år. Här fyllde Samuel V2 4 år. Ja, jätteglad var han där. Kolla nu, när fick jag ett gosedjur. Kolla glad det är, kolla glad det är. Åh nej. Kolla blicken i kameran. What the fuck? Ja, jag snackar i telefon tydligen. Jag vet inte riktigt vem jag pratar med eller ringer, men ja, jag pratar i telefon. Jag tror inte den funkar, men ja. Och där, vad fan, okej. Okay. Där blev jag polis också, helt random. Fan vad nice. Ja, vilken jävla cool blick jag lägger också. Jävla, fan rätt blick. Oh my fucking god, nej, what the... Vänta. Är det här... Ja, det är fan jag! Det är fan jag! Nej, vad sjukt. Jag har typ en hink på huvudet. Är det nej? Vad fan är det för något? What the fuck? Och vad fan är det för jävla headset där? Vad kommer, va? Ska den sitta där? Har jag satt dit den själv? Och jävla vad arg jag är också. Vad fan, har någon typ, okej. Okay. Alltså, är jag lik den där snubben? Är jag lik den där snubben, helt ärligt nu? Om man kollar nu på mig nu. Är jag lik? Nej, så jag ska göra den här minen så här då. Jag är inte lik, eller hur? Jag är inte det. Nej, bra. Där är Samuel, och nej! Jag ser ut som en liten köttbulle. Jag ser på riktigt ut som en liten köpbulle, en liten bowlingklot. Fan vad gullig ändå, fan vad är det för mössa liksom. Jag har hållit påskrig, jag tog alla mina krafter för att hålla i det. Man bara dra de där kinderna alltså. Där sitter jag och jag vet inte vad jag gör. Jag sitter i sängen och bara blir glad. Oj, där blev jag ännu gladare. Och här har vi Samuel, jag vet inte vad han riktigt kollar på. Man håller en kaka i handen och ser helt borta ut. Ja, jag vet inte. Lite kaksmuler runt munnen och ja, typ det. Ja, men det är brorsans tur och förlor. Ja, jag är ju typ lika glad och helt jävla borta. Kolla mig. Kolla mig. LOL. Oj, kolla här. Samuel. Samuel på en häst. What the fuck? Jag tror det här var första och sista gången jag red på en häst. Och det var fan, ja. Och det här var, det var en pony tror jag. Det är väl, det är en pony. Eller, det heter pony va? Så en liten häst. Ni som kan så här om hästar och så här är bra på det. Kan inte ni skriva vad det är för någon? Jag är jätterädd för hästar nu. Alltså jag tror jag var det där också. Jag kollar, jag höll på att skita ner mig. Man ser liksom, jag bara... Alltså jag är skiträdd liksom. Kan någon så här som är nice, kan mycket så här bara hjälpa mig. Jag vill få bort den där. Jag vågar på riktigt inte gå nära en häst. Jag tycker de är skitläskiga. Alltså jag ni tror att jag driver nu. Jag är helt seriös alltså. Vad i helvete? Oh my fucking god, nej. Och där badar jag och Tedor. Och vad fan håller jag på med? Och vad gör jag där? Oj, vad gör jag där? Och vad vad fan är... Vänta lite nu. Vad fan gör jag för någonting med min hand och mitt ansikte? Och vad fan, Tedor? Vad fan är det för min Tedor? Vad i helvete gör du? Du ser jättefarlig ut. Tedor är glad som vanligt och Samuel har ju då lite kladd på kinden. Som vanligt. Alltid jag och ha stenar mellan tårna. Jag tyckte det var asnice typ. Jag ser alla random alltså. Och hur sitter jag med huvudet? What the fuck, vad gör jag? Kan man bara ge en förklaring? Jag fattar verkligen inte. Det här är jag! Det här ser fan inte ut som jag. Alltså, okej, okay, det är jag och Tedor. Jag tror inte Tedor är jätteglad att jag tar med den här bilden. Men Tedor, förlåt. Förlåt Tedor, jag tar med den ändå. Det var jättelänge sedan. Alltså, det är 14-15 år sedan. Vem bryr sig idag liksom? Men på riktigt, jag, alltså, det här är jag. Är det där lik mig på något sätt, helt ärligt nu? Alltså, på riktigt, är jag lik då och nu? Alltså, jag är verkligen inte det. Tedor ser mig ändå lite så här i ansiktet. Men alltså, jag är ju inte lik mig själv där. Helt ärligt, vem är han liksom? Ja, vi är en glad Samuel. En glad Samuel vet så. Fan nice. Vad är det för min jag gör? Man blir typ rädd. Här tar jag mig då på röven och ser helt borta och nyvaken ut. Och vad är det för hus jag bygger ens? Och den här bilden är definitionen av what the fuck, tror jag, helt ärligt. Men här var sen då så här.
liksom, ja, jag tar mig på röven där fortfarande, men annars liksom, annars är det ändå såhär, man liksom, där är jag typ såhär, ingen konstig mini, det är bra som. Och här har vi jag och brorsan, vad gör vi? Ute med Sverige-outfiten och cyklar. En vart vi är någonstans, men en jävla cool hatt har jag också, brorsan också. Ja men fan vad nice, den här bilden är tung, där är så här, där är brotherhood, där är brotherhood. Där skulle jag mata en kanin, jag var skiträdd, jag var verkligen rädd. Oh, jag var så fucking rädd, är det såhär lama djur? Det är såhär lama, va? Eller vad heter de? Jo, de heter det va? Jag har ingen aning, eller va? Fan vad jag kanske säger fel nu. Om jag säger fel då skriver jag någonting på skärmen, men jag tror de heter såhär lama djur, ingen aning. Om någon såhär spottar någon i ögat typ, då kan man typ bli blind eller någonting, har folk snackat om. Och min morsa berättade det för mig och jag är så fucking fucking rädd. Jag checkar språket, men alltså jag är så jävla rädd för de här djuren. För jag bara, de spottades tydligen ibland. Eller så jag fattar inte det där, men spottar de en i typ ansiktet så här, i ögonen typ, då kunde man bli blind. Det var inte så att man blev det typ, alltså, men det fanns risk för det. Men jag trodde liksom, spottade med ansiktet eller typ kollade den på mig eller någonting, då blev jag blind. Så jag var så jävla rädd, så när jag gick så här och kollade på dem, då gick jag så här, och så bara såhär, jag bara, jag vill inte gå och kolla på den. Jag var så rädd för det där djuret alltså. Jag var så jävla, och den ser ju fan läskig ut också. Helt ärligt, jag var så, vad är det för djur? Den är fan stor alltså, what the fuck. Åh nej. Åh nej. Ja, det finns ju lite grejer att berätta om det här alltså. Vi hade en gungställning som inte blev en gunga till slut. Vi hade en massa såna här konstiga rep. Hittade jag och min brorsa i garaget eller något sånt där. Jag bor inte här längre, det var jättelänge sedan jag bodde där. Och då tog vi dem och spinnade runt dem, runt gungställningen och liksom klättrade på dem som, jag vet inte vad målet var egentligen, men vi hade jävligt kul. Och jag dog av skrattanfall och jag var helt jävla sjuk i huvudet när jag gjorde det här. Jag var typ, jag fattar inte, jag hängde på alla konstiga sätt och vis som man kunde i de här repen alltså, och det var... Jag fattar inte, jag är helt vild, man ser det på mig, jag är helt jävla... Ja, där sitter jag och garvar som en liten, jag vet inte, en liten nissa alltså. Ja, jag fattar inte, jag hade så jävla kul, det här var höjdpunkten av livet alltså, helt ärligt. Livet, ja, det var det roligaste som fanns typ. Och klättra den där repen, kolla, jag sitter som en liten apa där, jag är glad, jag är jätteglad, jag har jättekul där liksom. Kolla där, alltså det där var typ det minsta jag gjorde liksom, alltså bara... Jag hängde hur som helst, vad man kunde göra, alltså undrar vad grannarna tänker, gå förbi, ser en gungställning och hänger massa rep i dem, så hänger två grabbar i 4, 5, 6 års åldern i den där och bara repen. Den där kepsen är jävligt liten med kappa. Nej vad nice, nej vad gullig, kolla vilken liten krum, jag ser som en Minecraft gubbe typ, såhär fyrkantig. Och glassen är typ också fyrkantig. Nej vad nice, Spiderman tröja också, fan vad cool det är. Oh my god, nej vad läskig. Blod och grejer i tänderna, eller är det sylt? Nej jag ser bara, ja. Och jävlar, hur fan, okej, den där kan inte ha vägt mycket. Vissa om den där väger inte jättemycket, men alltså den, what the fuck. Eller så typ, krigar jag allt för hela mitt liv. Jag hade fan bickor redan då, alltså helt ärligt. Kan en fyraåring lyfta en sån här över, eller? Ja, det kanske de kan, ingen aning. Jag kunde tydligen det, cool. Det här var mitt rum. Ja, det här var fan mitt rum. Nej vad sjukt. Det här är mitt rum 2004, när jag var 4 år gammal. Kolla min setup. Nej vad sjukt, vilken jävla data. Dator, förlåt. Oh, som en litet äpple, oh. Och där var alla bilder slut. Och fan vad nice, det var fan kul att kolla igenom alla. Det var jävligt länge sedan jag såg dem här. Alltså jag tror typ, jag har inte ens kollat på dem här, helt ärligt. Jag tyckte det var fett kul att kolla igenom dem som sagt. Och jag hoppas ni också diggade det. Om ni vill ha fler bilder och videos, det finns sjukare bilder, roligare bilder, nicer bilder, jag vet inte vad ni vill tycka och tänka om det. Men det finns, och filmerna som finns, det är det som är det roligaste av allt. Men det är ganska svårt, för de är på så här tjocka band, ni vet. Och det, jag vet inte hur jag ska få in det i datorn, men jag tror jag har ju en HD-förvärv som man kan spela in på tvn. Så jag kan ju kanske försöka mixa och trixa och vad fan det heter med det, och kanske försöka få igång det. Men då vill jag att ni kommenterar att ni vill ha det, för det är onödigt om jag sitter och försöker fett mycket och trixa med det om ni inte ens vill ha det. Så kommentera om ni vill ha filmer från när jag var liten, för det finns jävligt roliga grejer faktiskt. Man kan få folk hoppas att digga videon, glöm inte att subscribe om ni är nya. Följ mig på Instagram, SampeV2, så gå in och like den här bilden jag la upp från när jag var liten bebis. Jag tror den finns uppe nu, nej det kanske den inte gör, men jag kommer lägga upp den om någon dag, okej? Okay? Så, för att det är så bra, så hörs vi i nästa video, peace out.